Hej och välkomna. Ikväll ska jag testa en grej bara för att jag själv är nyfiken. Men jag tänkte att ni brukar ju också vara lite nyfikna, så då kan ni ju hänga med och titta här. För er som följer kanalen så såg ni att jag för några veckor sedan var ute och gjorde ett avsnitt Reliving My Fishing Diaries där jag fiskade sutare. Och ni kan kolla på avsnittet här uppe i högersidan. Jag lägger en länk där. Jag lägger även en länk i beskrivningen nedanför. Så kan ni kolla in det efteråt. Men det jag gjorde då var att jag fiskade på kvällen. Och så satt jag kvar över natten och så fiskade jag morgonen också. På kvällen, det kom in sutare, det bubblade på platsen. Jag felkrokade en sutare då. Så de var där inne på platsen, men jag lyckades inte få dem att nappa. Och jag hatar när jag inte kan begripa mig på varför jag inte får fisken att nappa. Så nu ska jag hit igen ikväll och testa på. Och jag kommer att köra waggler, precis samma som förra gången. Mäskat lite där ute med vanligt mäsk och även lite majs. Jag kommer att fiska på det. Jag har en plats här inne vid kanten också, så börjar det bubbla massa där. Så kommer jag att ändra djupet och fiska där in till kanten, för att här ska vara rudor också i dammen. Det vet jag att det fortfarande finns kvar. Så att jag har fått för mig att de kanske går och trycker lite närmare land. Så att därför ska jag ha en plats där. Så ser jag någon aktivitet där kommer jag lägga ner det där. Så det ena spöet, det kommer jag köra så. Sen det andra spöet, där har jag ett bottenmete med så kallad boltrigg på. Det är så de flesta fiskar i Rögle dammar till exempel. Så jag har gjort en sån kopia av ett sånt tackle där. Och ganska liten krok på, för att jag är först och främst ute efter sutaren. Så det här är väl en krokstorlek 8 tror jag. Och så är det för tillfället plastmajs på där. Så det blir en så kallad Rögle-upptackling, och jag har mäskat lite ditåt där med lite pellets. Förhoppningsvis, här är ju ofantliga mängder med små sarv i dammen. Jag fick innan när jag testade tacklet utan att ha bete på, fick jag återigen sarv på blank krok här, så de är rent tokiga här. Men förhoppningsvis får pelletsen ligga lite i fred. Så jag skickar i lite småboilies också, så får vi se hur det funkar där. Om boltrigg kanske är mer effektivt än flötmete. Så ska jag fiska ikväll till det blir mörkt. Så sitter jag kvar och sover väl i stolen några timmar och kanske grejerna i. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Men förmodligen ligger bottenmetet i. Sen filmar vi igen imorgon bitti och ser. Och försöker avgöra vilket är bäst. Och glöm inte bort att om ni gillar det ni ser här, om ni gillar fiskevideos och sånt. Tänk på att vår belöning, vi som håller på att lägga ut fiskevideos, det är att folk prenumererar på dem och tittar på våra filmer. Så att glöm inte att göra tummen upp och prenumerera, så blir det fler filmer framöver. Nu kör vi igång. För att få ett så rättvist resultat som möjligt så har jag mäskplatserna cirka 25 meter ifrån varandra, så de inte ska påverka varandra för mycket. Men de är ungefär lika långt ut från land. Jag mäskar ungefär lika mycket på båda platserna också. Ett par mäskbollar, lite pellets och lite majskorn. Tanken är också att jag ska veva upp och byta bete på bottenmetet cirka en gång varannan timme i alla fall. Eftersom jag har ett ganska stort sänke på bottenmetet så vill jag inte hålla på och plumsa med det för ofta i alla fall. Ett knep som jag tänkte jag kunde dela med mig av är när jag lodar djupet, så har man ju ett lodsänke på kroken sådär. Och när man kör med ett vanligt wagglerflöte så är det ju bara fäst liksom i botten på flötet. Så att antennen hänger löst där. Och när man kastar ut det och ska loda, så kan det vara lite svårt att få det exakt och så. Framförallt när man drar då. För när du drar och det bara är fäst i botten på flötet så sjunker ju flötet. Så brukar jag göra så här att jag tar flötestoppen och så tar jag linan ovanför flötet och så bara gör jag liksom en ögla på den. Och snarrar åt där. Då hänger flötet helt rakt längs linan. Och när jag då kastar ut
och sen lyfter liksom spöet så här efter, så kommer liksom toppen upp först. Så då kan jag liksom känna mig för lite grann var botten är på ett mycket enklare sätt. Ja, har vi nu ganska bra djup. Så. Klockan är lite över 9, kvart över 9 eller något sånt. Det bubblar nu. Nu har vinden lagt sig också så man ser lite grann vad som händer där. Nu är det bubblor både på min wagglerplats och på min bottenmeterplats. Framförallt här på wagglerplatsen så är bubblorna alldeles in till flötet faktiskt. Du måste ju ta ju. Kan ju inte bomma det tycker man. Ja, ni ser hur mycket det bubblar där ute emellanåt. Det är obegripligt att inte det nappar faktiskt. Det är så mycket småfisk med och puttar på det så det står och hoppar hela tiden. Så småningom blir det mörkt och jag tar några timmars vila i stolen. Klockan är 5 nu och det har varit en riktigt kall natt. Framförallt nu de sista timmarna. Det kan inte vara många plusgrader. Så det har varit svinigt kallt att sova här i stolen. En fisk hade jag igår kväll. Troligtvis felkrokad för det kändes jättekonstigt och så släppte den här inne. Så det är något märkligt. Fisken är där inne men jag vet inte, jag gör något fel. Så nu har jag fiskat en halvtimme här på morgonen. Klockan är 5:30. Bubblar fortfarande på min wagglerplats. Det bubblar på min boltrigplats. Men ingenting händer. Fått en mört här på wagglert. Men det måste vara sitar som är inne. Ta det ordentligt då. Jävla liv. Här kommer han. Ja, då står det 1-0 till wagglert över boltriggen. Jag byter bete och mäskar lite på bottenmetet och sen fortsätter väntan.
men fisket är segt och jag får inte så mycket statistiskt underlag till min undersökning. Ännu en sutare i ungefär samma storlek, det vill säga strax under 2 kilo. Då var det 1-1. Tyvärr fick jag inte fler fiskar denna morgonen, så det går inte att dra några sådana här stensäkra slutsatser av detta försök. Men jag får väl testa igen till sommaren. Vi ses!